Fru talman, från Moderaterna så hörde vi nyligen i huvudsak tre anledningar till varför man vänder sig emot det här förslaget. Jag kan vara ärlig och säga att jag vet inte hur många anledningar jag har hittat. Jag har haft väldigt svårt att veta vart jag ska börja, och det är mycket möjligt att mitt anförande kommer bli något virrigt av den anledningen, för det finns så oerhört mycket som är fel. Som jag nyss nämnde så bryr man sig inte längre om att identiteten på de som omfattas, att den ska vara en sannolik. Vi har ingen aning om vilka de här personerna är. Och det är extra intressant med anledning av att det som hänvisas till när man gör den här förändringen är bland annat att eftersom många har fått sin ålder uppskriven så försvårar det ju att göra den bedömning att de hade gjort sin identitet sannolik, för att åldern är en del i den identitet man uppger. Så just för att det visar sig att väldigt många har uppgett en ålder som är falsk, medvetet har fört fram falska uppgifter om sin identitet, då ska vi strunta i att kräva att de ska göra sin identitet sannolik. Det är för mig helt oförståeligt hur man kan göra sådana prioriteringar.